Korsning, korsning. Välkommen till en ny GeoGuessr-video här där vi denna vecka tar oss an kartan svenska sevärdheter och landmärken. Om du klickar på länken nere i beskrivningen kan du från och med den här videon spela den här kartan med mig oavsett om du har GeoGuessr eller inte. Spela, se vilken poäng du får och skriv det i kommentarerna. Men utan säga mer så kör vi igång. Och då är vi igång. Var är vi någonstans? Ska detta vara en sevärdhet, en parkeringsplats? Jaha. Om vi tittar åt andra hållet. Det är det här som ligger utanför Gävle. Dragons Gate. Jag tror det ligger åt Gävle-hållet i alla fall. Det ska det vara. Jag kommer ihåg. Vi ska se. Här har vi vägen. Det är E4. Sundsvall där. Stockholm, Skutskär, Älvkarleby. E4, men det ska ju vara närheten av E4. Dragons Gate, vi ska se här. Här har vi Gävle. Det är ju på vägen där är E4 mot Sundsvall och där är E4 mot Stockholm. Det var ju väldigt bra om vi kunde se hur lång vägen är någonstans. Där har vi väg 76, 71. Vi kollar in här. Vi måste upp lite längre. Vi följer E4. Var har vi? Här är Söderhamn. Där har vi 50. Vad var det för någonting? 76, 291. Det kanske är längre upp än vad jag trodde. Mitt minne är bra, men ibland så är det inte jättebra. Men i alla fall, vi ska försöka hitta vad vi är. Här har vi 84. 84, då har vi gått för långt. Det här. Där är Långbo i där första vägen. Dragons Gate. Då ska vi se. Njutånger. 212. Varför kan vi inte hitta vägen? Är det någonting som jag missar här? Det är ganska självklart här. Eller? Mest självklara här var att jag missade att trycka där. Så det kom en glitch. Men det är ju så. Den som spelar GeoGuessr vet att det glitchar ibland. Det är sånt som händer. Här går ju E4. Här går ju den. Vi har ju vägen där. Grejen är jag kommer ju inte ihåg vart exakt vi är. Med Hedeby Water Protection Area. Här har vi en vägskylt. Kan vi se? Nej, det är vattenskyddsområde. Vad står det här borta? Det stod i Skutskär. Hur långt ligger den bort egentligen? Nej. Där fick vi klippa bort lite för det var lite glitchigt där. Den här är E4 i alla fall. Kom till Kina, boka dragporten. Ja, precis. Jag känner till det, men vi får gå tillbaka till början för att se vart vi är någonstans. Vi är på parkeringen till Drakporten. Och vi skulle hitta Stockholm E4 där, Stockholm Älvkarleby. Men det ligger ju här. Då ska vi se. Älvkarleby. Då ska vi se. Där har vi Åre. Älvkarleby. Jag har för mig att Älvkarleby ska ligga här någonstans. Är det ännu längre upp? Där hemma, så långt ligger det inte. Men i alla fall, vi ska ha 76an och 291. Vi hittade ju vägen här. Vad var det här för väg? Här är E4, Sundsvall. Varför kan jag inte se vägar för? Nu ser jag vägar. 86. Då har vi 10 för långt upp. Vi får gå neråt. Jag vet att det är längre ner. Det vet jag ju någonstans. Men var? Det här är irriterande. När sånt här händer. Man vet att det ligger någonstans längre ner. Så hittar man inte vägen. 307. 291. Vad är vi för väg här då? Här har vi ingen väg. Hudiksvall, vad har vi för väg här? Högsvägen. Där har vi 84. Vi kommer. Där har vi 212.
Talsätt enhockey. Det måste nästan vara här. X583. Det är så här, ibland får man gå. Och där har vi 50. Vad är det som jag missar? Jag tror det här skulle bli enkelt. Men man ska ju aldrig säga att det är enkelt. Det blir ju svårt hela tiden. Varför säger jag det hela tiden? För att det ska bli så för. Nu ska vi se. Vänta, vad har vi för väg där? 303. Det här funkar ju. Det är Ockelbovägen där. Nu är vi i Gävle. Här har vi E16. Jaha, har vi inga blåa vägar? Jag tror att det är... Man går E4. Där har vi 291. Här har vi det med Hedeby. Tack. Äntligen hittade jag. Visste att det inte var så långt ifrån Gävle. Varför kunde jag inte hitta det här direkt för? Där har vi Dragon's Gate också. Jag vet att det ligger här. Eller jag visste men jag vill inte säga allt för mycket. Vi har Jolskilato. Där. Dragon's Gate. Dragon Boat Restaurant. Vi är vid entrén. De har en mack där. Om vi tittar norrut så har vi en mack. Om vi tittar norrut så har vi en mack. Alltså borde vi titta norrut. Det där är norrut. Men då är vi här. Vi är precis här. Här är vi. Där gissar vi. Ja. 9 meter. 5000 meter. Efter mycket om och med så hittar vi den. Då är vi på runda 2 då. Vad har vi här? Är det här en sedvärhet? Det är en väldigt fin sportbild där. Men sedvärhet heter 17 om det är. Vi kommer in på Nordplats. Det här är tydligen ett känt ställe. Där är sportbil och en gubbe som står böjd med rumpan i vädret i den parkering. Vad kan det här vara? Är det allvarligt? Nej. Vad är detta? Nu. Det är kalkbrottaktigt. Men vad är det här för kalkbrottaktigt? Hur ska vi kunna veta vad detta är för sedvärhet? Här står det någon och pratar i telefon också. Med ungen på bordet. Han står och tittar där. Vad är det som händer, säger han. Det står en och filmar en där. Eller någonting. Och så står... Eller han kanske tittar på den här fina sportbilen här. Och säkert han ska ta fotografi på. Men vad har vi för ledtrådar? Vad har vi för ledtrådar? Det kan vara så att detta är på Gotland. Det kan vara så att detta är på Gotland. Jag har faktiskt inte en blekaste vad den här är. Jag vet att det finns kalkbrott. Det finns företag som bryter kalk. Är vi Slite? Men det kan ju inte vara där. Det är ju en hel sjö. Kan det vara här någonstans? Det ser ju ut lite som det faktiskt. Står det någonting på skylt för livbojen? Nej, det gör det inte. Nej, det här är helt oförstående. Hur kan man hamna på sån här plats? Det ska vara sedvärheter. Jag har lärt talas om det, eller kanske jag har säkert. Nej, vi tar gissar. Det bästa jag kan komma på är just här på Gotland. Jag vet inte, vi gissar i alla fall. Det var på Gotland. Men det var det var Blå lagunen. Jag var inte så himla långt ifrån i alla fall. Rätt så bra gissning. Nu vet jag var vi är någonstans. Ikea museum. Om det är en svensk sedvärhet. Eller ja, Ikea är väl en svensk sedvärhet om något. Men vi är i Älmhult. Är vi. Ingvar Kamprads födelsestad. I Småland, där han kom ifrån, och där finns Ikea-museet. Det vet jag, för där har jag varit. Nu är det frågan om varför försvann det. Där har vi Ikea-museet. Men då är frågan, var är vi? Där har vi tillsammans, står det på skylten där. Mycket sådär. Här kan vi gå. Vi står precis utanför Ikea-museet. Entrén på Ikea-museet. Står vi mot parkeringen? Det gör vi. Vi står mot parkeringen. Gör vi. Var har vi parkeringen? Där har vi parkeringen. Ikea-restaurangen. När vägen är ut där. Vi står inte mot järnvägen där. Järnvägen måste ju vara på andra sidan då. Här har vi, ja, där är Ikea. Tuttaheiti. Alltså måste vi stå. Men vi står ju här. Varför tvekar jag? Vi står ju precis.
Vi står här. Där står vi. Visar. Japp, 18 meter. 5000 poäng. Vi fick 5000 poäng i en 3. Vi får inte en 25 000 i alla fall, men det går någorlunda bra. Det här är en sedvärdighet. Detta är treriksröset. Är det. Nu kan vi se det. Här sitter de och tar det lugnt och gått i flera timmar. Det är ljus, men det kan vara midnatt. Det kan vara mitt i natten, men det är det inte, för det är solen här i söder, så det är på dagen. Men det är treriksröset. Det ligger ju här uppe där man kan vara mellan, man kan gå runt både Sverige, Norge och Finland. Så här ska det ligga treriksröset. Och vi är bong på treriksröset. Så där är vi. Vi gissar yes, 2 meter, 5000 meter. Det går rätt så bra den här omgången. Vad synd att vi missade på den andra där. Att vi fick Gotland, men ändå så gick det åt skogen. Nu är det svårare. För nu är det en no-move-rörelse här och vi har vikingabåtar är det. Det här är ju märken efter vikingaskepp. Men frågan är vad är det här är? Är det här Birka? Vi har bilvägar, så nej, kanske inte Birka. Var har vi sånt? Vi har i Skåne. Här sitter det 2 pussilussar mitt på ljusandagen inför Google. Och här är jag som står med telefonen och tycker bara att det är pinsamt att de håller på och lussar där. Här nere, jag har ytterligare en här. Vad är detta? Det ser ut att vara södra Sverige. Jag tror inte detta är Gotland i alla fall. Här, om vi kunde se den där busshållplatsen där hade varit helt fantastiskt. Vad är för sorts hus? Jag tror inte att det är Skåne förresten. Jag har ingen aning här. Det är inte norra Sverige i alla fall. Kan det vara Halland, Bohuslän, Blekinge? Eller här? Någonstans? Eller är det Birka? Nej, det kan inte vara Birka, för det är massa land. Och det borde vara mer sjöaktivt. Och det är inte Uppsala kullar, för de har inte skepp. Vi har ingenting att gå på. Vad har vi? Tänk om det kunde stå på hennes blus där, den där damen. Och ser så gentil ut i sina svarta solglasögon. Men det gör det inte. Och där har vi ett vitt hus. Jag ser inte mycket. Det är inte Skånehus heller. Där har vi en röd stuga. Det finns överallt. Och de där är inte direkt Skånehus här, för det är stenhus ner där. Men det kan vara Halland, Bohuslän. Här någonstans. Lysekil. Ska vi köra på Orö? Ska vi ta och göra det? Jag har faktiskt ingen aning. Jag har ingen aning alltså. Eller jag vet inte. Vi tar och gissar. Vi gör det. Jag kan hålla på hur länge som helst. Det var i Västerås. Anundshög i Västerås. Hur skulle jag kunna veta det? Är det verkligen en svensk sedvärdighet? Skriv i kommentarerna om ni har varit vid Anundshög utanför Västerås. Vad fick vi? Vi fick 19 971. Det är inte så himla dumt. Och som sagt var, då kan även du spela den här kartan. Om du klickar på länken i beskrivningen till denna video, då kan du spela den här kartan oavsett om du har GeoGuessr eller inte. Så gör det, se hur mycket poäng du får och skriv sedan en kommentar med hur många poäng du fick. Då får vi se om ni var bättre på svenska sedvärdigheter än mig. Till nästa gång, hej då!